22.02 för matte 2B, matte 2B ser vux och matte 2C. 22.02 och matte 2A står det 23.02. Vi ska läsa ekvationerna där. De flesta är enkla. Alla är enkla ekvationer om man säger så. Kan börja med 16. menar jag x upphöjt till 2. Eller kan man 16. Där vi ruten ur till båda. Så får vi. De tar varandra. Så har vi x sub 1. Det är viktigt. Det är 4. Och x sub 2. Är lika med negativ 4. B. Har vi 2x upphöjt till 2. Är lika med 72. Där vi har 2 där som vi blir av med. Så dividerar vi hela med 2. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med. Det var skulle vara 72 där, inte 76. 72. Då blir det 1. Nej. 3. 36. Och kanske därför jag har skrivit 6 där. Och sen tar vi ruten ur. Ruten ur. Så har vi x. Är lika. X av 1. Är lika med. 6. X av 2. Är lika med. Negativ 6. De flesta skriver positiv negativ på en gång. Men vi gör så här. Så att det blir lättare för er att följa med. C. Tar en annan penna där. C. 5x upphöjt till 2 är lika med 35. Femman vill bli av med. Så den försvinner. Så x upphöjt till 2 är lika med 7. Så tar man ruten ur av det. Ruten ur av det. De tar varandra. Så har vi x av 1. Är lika med ruten ur 7. X av 2 är lika med ruten ur, negativ ruten ur 7. D, kanske tar jag den. D, hoppas jag att jag klarar här någonstans. X av 2 plus 81 är lika med 0. Så har vi 81 som vi blir av där på vänster led, så minus 81. Minus 81. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 81. När man tar, jag så i min genomgångar att vi kan inte få negativ under andra grad, under ruten ur tecken när det är andra grads ekvation. Så om ni tar ruten ur av den här så får ni a eller error. Så A, rejäla, skriver jag här. Lösningar. Så.